Siinä oli sitten kolmeettimeetri päälle. Matti Valtaukutumista, Matti Sviin, Sandra Andersen, Oskar Valtaukutumista, Pienmonten Alvossa. Öystän Kieltär, Armin Horvits, Bendik Sörkran, Henrik Vattner, Sebastian Olavsson, Första Sörver, Halvor Arne Kolsten, Arne Sörver, Heidi Helgaker. Och ganska ledare i detta hit. Han är tre, längst fram i Ingridsvann, Kjärn. Småbrott som finns på vänster, men ligger riktigt helt till i avslutningen, 52-50 och 70.